Då drar vi. Den ska vi upp. Ska vi klättra på bergsväggen? Ska det svida i låren? Förberedelser före klättring. Här odlar de fisk. De där e-bikarna får man alltid vänta på. Träckorna får de vara rädda. Jag hade kunnat cykla under. Fiskodling. Det gick bra. Ner där. Gunneshål. Tagghålet. Ja. Fy fan. Fy fan, ja. Med alla dagar i veckan. Alla dagar i veckan. Ni kan lita på oss. Ja, leveranser. Någon gång. Någon gång. Någonstans. Precis. Här var det fint. Jag går dit ännu. Mer en fin sjö. Ja. Hålla. Här kommer de. Pojkarna. Ska vi sammanstråla. Kommer e-bikerna. Springa. Det är inte brant. Hejdå. Jaha. Eller sätta på. E-tåget.
Welcome bikers. Medvind i majsen. Var? Vad sikar du på? Ja, nu har man pejsat efter Claes i 47.